det är bra, tack. Jag är bara lite trött. Ja, vad jobbigt. Jag ser att du läser. Vi börjar snart så att du inte glömmer bort det. Ja. Så, yes. Isabel? Ja? Jag tror det är någon som förföljer mig. Va? Har du sett någon med svart hoodie och röd scarf? Varför skulle jag ha gjort det för? Nej, jag vet inte. Jag känner mig paranoid. Du är paranoid? Kolla dig runt omkring. Det är ingen här. Jag måste kunna försvara mig om personen förföljer mig igen. Hej Anna! Hej! Vem var det? Vem var... Det var han som du förklarade med huvan och allt det där.